Ja, jättekul att få vara här och prata om Försäkringskassans IT-avdelning. Försäkringskassan syns ju mest i media om den vanliga verksamheten så att säga. Så det är jättekul att vi får prata om sådana här saker också. Lite kort, jag fick veta att de här presentationerna kommer läggas upp på eventets webbplats. Så där har ni lite kontaktuppgifter till mig om ni vill ha kontakt efter. Jag jobbar som sagt som infrastrukturarkitekt på Försäkringskassans IT-avdelning. Där jobbar vi med utveckling av vår infrastruktur. Jag hör hemma inom området datacenter och fokuserar väl egentligen på serverområdet. Det har blivit väldigt mycket Linux, men den tenderar att bli öppen källkodsprodukter och lösningar i allmänhet. Det är väl ganska intressestyrt där. Jag måste bara börja med en liten fundering jag har, eller en liten iakttagelse. När jag satt och gjorde den här presentationen på våra nedlåsta standardiserade Windows 7-plattform inför att prata på ett event om öppna teknologier och öppen källkod, då vart jag ombedd att skicka in min presentation i något av de där formaten. Det tyckte jag var lite roligt. Jag hade ju, för mig då som satt på den här nedlåsta Windows 7-företagsdatorn, så spelade det ingen större roll. Hade man istället velat att jag skulle skicka in ett öppet format, hade det kanske inte varit jättelätt. Varför jag visar det här, det är mest bara för att göra oss alla uppmärksamma. Det är inte jättelätt att vara öppen. Jag vet också många exempel där medborgare har skickat in material till myndigheter, stat, eller kommuner och landsting i öppna dokumentformat. De har fått tillbaka mejlet att skicka in ett format som fungerar. Jag tror vi alla behöver fundera lite grann på hur vi ska lyckas med att ta öppen källkod hela vägen ut. Ja, Försäkringskassan. Stor myndighet, jobbar primärt med socialförsäkring, men vi har också en IT-avdelning, en ganska stor sådan. Jag tänker inte nämna någonting om Försäkringskassans ordinarie verksamhet, däremot tänkte jag nämna lite snabbt vad vi på IT gör. Vi är som sagt den interna IT-avdelningen som servar vår verksamhet. Men vi har även det vi kallar samverkansdrift åt till exempel Pensionsmyndigheten. Men som ni kanske har sett i media senaste tiden, så har vi även fått ett regeringsuppdrag att titta på den här möjligheten till statlig, säker, samordnad IT-drift till övriga myndigheter i Sverige. Det är någonting som vi jobbar stenhårt på just nu, och det är en rapport som ska godkännas vilken dag som helst där. Varför har vi fått det uppdraget, kan man fundera på. Jo, det är nog som så att vi är liksom ordentligt rustade för det. Och det ser man lite grann på storleken på vår IT-avdelning. Vi är över 900 personer på IT-avdelningen. Vi har en IT-budget på 1,6 miljard. Så vi är en stor myndighet, drygt 14 000 anställda. Men vi är också en väldigt stor IT-avdelning. IT är jätteviktigt på Försäkringskassan, för att skulle vi inte ha IT, då skulle vi vara betydligt många fler än de här 14 000. Mer och mer handläggning sker maskinellt och kommer att öka. Vi är en väldigt viktig funktion inom Sverige. Vi betalar ut 1,5 miljard per dag. Ligger vi nere så påverkar det en stor del av befolkningen. Den siffran inkluderar Pensionsmyndighetens utbetalningar som vi också står för. Det gör att det blir en spännande balansgång mellan att vara proaktiv, vara framåt, testa nya saker. Men vi har ju kvar det här viktiga uppdraget. Man brukar säga någonting kring att 25% av alla pengar ni har i plånboken här, om någon fortfarande har pengar, kommer på en eller andra sättet ifrån oss. Så det får en väldigt stor samhällspåverkan om vi ligger nere vid fel tillfälle. Den här IT-avdelningen då på de här drygt 900 personerna är fördelad över landet. Färgerna, om ni ser dem, symboliserar
könsfördelningen. Vi är utspridda över landet, sa jag, men den absoluta majoriteten är i Sundsvall, där även jag finns. Det är också där vi har centraliserat all vår IT-drift. Så i Sundsvalls mått är vi en jättestor IT-arbetsgivare. Jag skulle gissa på att om man slår ihop de andra så är vi fortfarande större. Det är både bra och dåligt. Mestadels bra. Öppen källkod. Vad betyder det för oss på Försäkringskassan, tänkte jag berätta lite grann om. Hur vi försöker se på öppen källkod. Man kan ju lägga många värderingar och se på öppen källkod på olika sätt. Så vi har tagit ett par punkter och kört den här, de punkterna i olika presentationsformer för att dels utbilda internt på Försäkringskassan men också veta vad vi ska förhålla oss till. Det är mycket mer än att koden bara ska vara synlig. Det är liksom det första man tror när man pratar om källkod, om man är öppen källkod och man inte är så insatt. Men det är ju faktiskt så att vara open source, det innebär ju att det projekt man driver, det ska vara ett öppet samarbete och vem som helst ska få delta i det. Det får inte vara en community där bara medlemmarna från ett visst företag deltar till exempel. Det tycker inte, det passar inte i vår definition på vad ett öppen källkodsprojekt är. Och den här koden eller produkten, den ska ju vara fri för vem som helst att använda utan motprestation. Och sen har vi ett antal, jag höll på att säga, nya fenomen. Shareware och freeware, absolut inte ett nytt fenomen. Men kanske den sista punkten, bara för att man sen tar sin tidigare stängda kod och gör den till öppen. Det innebär inte att det är open source. Många leverantörer kommer till oss och pratar och säger att nu är vi också open source. Ja, så kan man väl kanske se på det, men det är inte så vi ser på det. Bara för att man tar den här stängda koden och publicerar den någonstans så har inte vi möjligheten att påverka utvecklingen på den koden till exempel. Så det kvalar inte in under vårt sätt att se på öppen källkod. Det tycker jag är ganska viktigt att ta med sig, för idag har ju öppen källkod blivit så pass accepterat och det är nästan så att de stora proprietära bolagen öppnar sin kod för att på något sätt tjäna pluspoäng på open source communityn, och det tycker jag kanske inte är riktigt helt korrekt. Alla älskar ju öppen källkod, eller hur? Tänk om det vore så bra. Nej, det är ju faktiskt inte så. Och det här är ju någonting vi som försöker pusha för det här internt på våra myndighet och samarbete med andra myndigheter. Det är inte bara medvind hela tiden. Och ibland kommer ju de här myterna tillbaka. Jag skulle vilja påstå att det blir mindre och mindre utav myterna. Men några av dem består. Den här med att det är bara i skolorna på universiteten man använder öppen källkod. Så den kommer fortfarande. Det var säkert så en gång i tiden. Och jag tror att det beror på att de personerna som vistas i de miljöerna, de är kreativa, de är framåt, de vill lära sig nya saker. Men idag används öppen källkod överallt. Till och med på Försäkringskassan. Det kommer vi få se senare. Och även den här grejen om att nej, men vi kan inte använda öppen källkod. Tänk om vi behöver hjälp. Vi kan ju inte behöva liksom skriva i ett forum eller någon mailinglista och sitta och vänta flera dagar. De här kommentarerna hör vi när vi pratar med andra, men även internt inom vår myndighet. Och det här försöker vi hela tiden att internutbilda. Det behöver inte vara så. Det kan faktiskt vara så att man kan köpa support på en helt öppen produkt. Eller så kan man välja att köpa en så kallad enterprise-paketering. Det går alldeles utmärkt. Man behöver inte vara helt själv om man inte vill. Och sen är det ju ofta ett missförstånd att öppen källkod ska vara gratis. Och så blir vi ibland ifrågasatt varför vi betalar vissa leverantörer. Jo, det är just för den här så kallade enterprise-paketeringen. Eller att vi väljer att köpa support på en fullständig öppen lösning. Så bara för att koden är fri för vem som helst att använda så innebär det inte att det är fel att betala för den. Det är tjänsterna runt omkring man betalar för.
Jag tar de där två sista också, för jag fick 10 minuter mer än vad jag hade förväntat mig eftersom att vi ändrade lite grann i schemat där. Säkerhetsfrågan längst upp där, den är lite knivig kan jag tycka. Men att om man delar med sig av källkoden så är det många som tycker men då kan man titta på den och hitta våra säkerhetsbrister. Ja, så är det. Det går säkert lättare att hitta säkerhetsbrister när man kan titta på koden än att behöva prova sig fram. Men å andra sidan, då kan ju alla se den här säkerhetsbristen och hjälpa till att komma tillbaka med feedback om information om att hallå, den här koden ni använder här, den är inte säker. Och så kanske man till och med kommer med ett förslag. Det är mycket bättre än att någon ska ha hittat det här säkerhetshålet och sitter och håller på den informationen. Det har vi ju sett vissa stora amerikanska organisationer har gjort den senare tiden. Och jag har ju betalat för min kod, är en del som säger. Om man har lejt in en konsult eller någon som har skrivit en programvara till den. Jag har ju betalt för det här, det är ju min kod. Ja, men ja, vill du äga och förvalta kod? Absolut. Men någon annan kan ju ta den om jag delar ut den. Ja, men det är ju jättebra. Tänk om det är så att någon till och med tar den och gör något bättre och skickar tillbaka den. De har ju fått gratis hjälp. Ja, just det. Lite sådana idéer och tankar möter man faktiskt. Och jag tror också att det är väldigt olika beroende på vart man är. Vi är i en gammal så kallad enterprise-organisation. Det är inte alla som vet och känner till det här med öppen källkod. Så det är liksom en ny värld som öppnar sig. Och vi är kanske också en organisation som har jobbat mycket med kontroll. Och det här kan tyckas att man inte riktigt har kontroll på koden. Men så behöver det inte vara. Jag tar upp de här myterna bara för att om det är någon som jobbar i sin organisation och försöker komma någon vakt med öppen källkod, var beredd på att de här eller andra myter kommer. Och var beredd på att bemöta dem. För de kommer att komma. Jag har nämnt ordet community och enterprise-paketeringar lite grann. Det här är också någonting vi jobbar mycket med internt och ska inte säga utbilda, men prata om. För att här går vi bort oss ibland lite grann. Ibland kan man säga att ja, men vi väljer en öppen källkodslösning eller vi köper en lösning från någon kommersiell leverantör som levererar en enterprise-paketering. Och då kallar man den ena en open source-lösning och den andra nästan för en proprietär lösning. Men riktigt så är det inte. Så den här har jag visat i ett antal olika forum internt. Kanske inte helt korrekt text där i, men det jag vill mena med att båda två lösningarna enligt vår definition är öppen källkod. Skillnaden är att en enterprise-version, där har något företag satt sig ner, kollat igenom produkten och testat den ordentligt. Kanske plockat bort någon funktion som man tycker inte är redo att använda i ett produktionskritiskt sammanhang. Man levererar support på den. Man tar ett juridiskt ansvar för den på något sätt. Medan community-paketeringen, den använder jag oftast och absolut helst så är det exakt samma innehåll i den. Men det finns ingen som riktigt tar ett riktigt ansvar för den. Men den kan man, om man vill, köpa en support på. Och den här är jätteviktig om man pratar kanske med beslutsfattare och försöka förklara vart i man har ansvaret. Går man på en helt öppen community-paketering när det bränner till och det blir riktigt kritisk incident, då måste man ju, om man vill ha det så, då måste man ju se till att det finns någon att ringa. Då måste man komplettera sin community-paketering med en support. Eller så väljer man att köpa en enterprise-paketering. Där har vi på myndigheten gjort lite olika. Vi har varierat dem där. Antingen för att det ena inte finns. Eller för att vi har tyckt att den ena är mer lämplig än den andra. Jag tycker båda är helt okej. Okay. Man måste fundera på i vilket sammanhang man använder det. Men båda är öppen källkod.
Vi som myndighet då, vi har ett antal principer som styr oss. Vi har dokument, vi har riktlinjer, vi har strategier, vi har en huvudman i form av staten. Och jag gjorde lite några snabba googlingar innan när jag skrev den här presentationen för att hitta lite stöd i det här. Och jag kan tycka att det inte är jättelätt att hitta tydliga, jag skulle nästan önska att regeringen pekade lite mer med hela handen och började prata om saker som community first kanske, eller open source first. Jag tror vi börjar närma oss det. Men jag plockade ut två stycken punkter som jag hittade. Den första tycker jag är en ganska intressant formulering. Medveten användning av lösningar i öppen källkod. Den kan man kanske tolka på olika sätt. Men jag tolkar det som att vi medvetet ska använda öppen källkod i olika tillämpningar. Och den andra punkten är kanske ändå skarpare. Att genom att använda öppna standard och öppen källkod så frigör vi statsförvaltningen av beroendet från enskilda tekniker och lösningar och andra företag. Vi som myndighet kan jag tycka att vi har något form av extra ansvar när det gäller det där. EU har ju också massor med dokument. Jag ska inte gå igenom alla dem, men jag tyckte den där var jättebra. De har ett antal rekommendationer hur man ska bygga sin infrastruktur eller arbeta med sin IT-utveckling. Den här är ganska tydlig på att man ska använda öppen källkod. Men det står något annat väldigt intressant här. Man ska inte bara använda öppen källkod. Det står även att man ska publicera sitt data. Men det står även att vi ska delta i communityn. Vi ska dela med oss av vår kod. Vi är ganska duktiga på att ta och bara nyttja. Och dit tillhör Försäkringskassan tyvärr också än så länge. Läser man den här så förstår man ju att det finns ju en önskan om att vi alla ska bidra. Och det finns fler exempel som är på ungefär samma innehåll. Vad kör vi inom Försäkringskassan då? Använder vi någon öppen källkod? Ja, när jag gjorde en liten inventering innan det här så visade sig att vi kör ju rätt mycket produkter. Är man nyfiken på de här så säger jag som igen att presentationen kommer delas ut på webbplatsen. För det kommer komma upp väldigt många produktnamn här. Eller communityprojekt och så vidare. Så man behöver inte anteckna alla. Öppen källkod är ju så mycket mer än bara Linux. Men det går inte att stå här och prata om Försäkringskassan och öppen källkod utan att nämna Linux. Eftersom att backar vi ett antal år till 2011, då var vi en Unix-shop. Då körde vi AX och Solaris. 2010 hade vi en serverstrategi, har jag för mig att den hette då, som sa att Linux det fick man använda men bara efter en ordentlig proof of concept. Då antog vi där i 2011 en ny datacenterstrategi där det sa att vi ska konsolidera våra datacenter, vi ska standardisera på x86-plattformen och det ska vi göra med Linux och Windows. Det vill säga allting som vi körde på Unix ska över på Linux-plattformen. Då satt vi med den här grafen, vi började faktiskt lite innan så vi hade då ungefär 800 Unix-servrar. AIX, alla var virtuella med deras teknologi och hälften av Solaris-servrarna var virtuella och det var 50-50 mellan AIX och Solaris. Vi gjorde en prognos, det här kan även vara utfallet också. Det var ett tag sedan nu. Men på ett antal års tid så migrerade vi alla applikationer från den här Solaris och AIX-plattformen. På Solaris innebar det att vi bytte kompilator. Vi gick från SunStudio till GCC. Ett jättejobb på våran jättegamla källkod. Men framförallt så gick vi från en 32-bitars arkitektur till en 64-bitars. Och sen att det var Linux istället för Solaris. Det där var en ordentlig resa. Men jag tror att det är den som har möjliggjort de steg vi har kunnat tagit senare. Fördel, eller det som var förutsättningen för det som händer sen,
det är att det gick väldigt bra. Mer pang för pengarna helt enkelt. Behöver inte se då inte detaljerna, men det är lite grafer. Vi har jättemånga grafer på hur våra migrationer från Unix till Linux gick. Den längst upp till vänster där, det är SAP-körningar tror jag. I svarstid där de röda staplarna är hur snabbt det gick på Linux. Här uppe är ett SAS BI-system där vi migrerade från AX till Linux. Här är, kan det vara utbetalningssystemet eller någonting. Det gick väldigt bra, men framförallt så är det här den ekonomiska prognosen där den röda visar om vi hade stannat kvar med två stycken Unix-plattformar kontra den standardiserade x86-plattformen. Genom att det här har gått väldigt bra och vi har byggt hela den plattformen, hela socialförsäkringen kör på en Linux-plattform idag. Det innebär att vi har lyft upp nivån på öppen källkod och med, alltså förståelsen och tryggheten är på en helt annan nivå. Och det gör att det är inte så mycket diskussioner längre när vi ska invandra produkter. I det här projektet, så om man hoppar tillbaka här. Här införde vi, eller började vi också införa någon form av automatisering som inte riktigt tog fart. Men det har det gjort nu. Nu har vi rullat ut nästa generations Linux-plattform. Vi har migrerat de här stora Unix-maskinerna till Linux som vi gjorde där. Vi var klara 2014. Men de var fortfarande extremt stora Linux-maskiner. Vi hade virtuella maskiner med uppåt 250 gram. Nu har vi slagit isär dem där, skalat ut på bredden igen med automatisering. Så nu, ja, den där grafen skulle jag nog vilja påstå kan ha hoppat upp lite till. Vi ökar fantastiskt i antal virtuella Linux-server. Vi kör 1500 Windows-server också. Så därför tycker jag att Linux förtjänar att stå i mitten på kartan över våra open source-produkter. Nu kommer det gå fort. Jag nämner några produkter som vi hoppar förbi här bara för att visa lite grann vad vi kör. Apache HTTP-server. Det kan inte bli mycket mer de facto standard än så. Vi körde faktiskt Apache på kassan innan vi körde Linux. Det känns som att det är ingen som ifrågasätter en sån produkt längre. Det kanske inte ens alla som vet att det är en öppen källkodsprodukt, för den är det. På senare tid, Nginx har fått ta rätt mycket plats. Men saker som man inte tänker på. Vi har utvecklare, vi har testare, vi har alla möjliga IT-personal som sitter med en putterklient på sin Windows-dator utan att tänka på det. Eller Firefox finns med i vår standardpaketering på vår nedlåsta Windows 7-plattform. WinSCP och såna här produkter som de bara finns där. Men ibland ifrågasätter man om vi verkligen ska använda öppen källkodsprodukter. Det är ofta samma människor som kanske använder dem där, utan att veta om det. Nätverkstekniker köper inte längre dyra snifferprogramvaror. Man använder Wireshark. Utvecklare för den delen också använder den hos oss. Photoshop är inte den enda produkten. GIMP finns också i vår standardpaketering på Försäkringskassan. Så bara välja den om jag vill ha den installerad. MySQL, eller MariaDB som det står där, som det numera är också en sån här de facto standardprodukt. Och vi är inget undantag från det. Vi använder den. Däremot inte i några jättestora tillämpningar. Postgres använder vi. Håller vi just nu på att bygga en färdig PAS-tjänst av. Annars använder vi primärt IBMs DB2 och Oracles databas. Men nu inför vi Postgres som ett fullvärdigt alternativ till de två. Förhoppningsvis så kommer vi se en förflyttning i användandet framöver. På Java-applikationssidan, Tomcat, Wildfly eller JBoss EAP. Vi använder alla tre paketeringar i någon form. JBoss Fuse är vår nya integrationsplattform. Ett jättejobb som pågår där och ändrar alla integrationer. VSO2, vår nya API-gateway. Väldigt intressant produkt. Jag stannar till lite grann på den eftersom att jag jobbar primärt inte inom det området. Men här gjorde man en RFI
Det är så vi inom offentliga världen jobbar oftast. Går ut och efterfrågar en produkt som kan lösa vårt behov av en API-gateway. Får in RFI-svaren, blandning mellan öppna och proprietära lösningar. Kommer man fram till att den här produkten VSO2, den duger jättebra. Då blir ingen upphandling. I den bemärkelsen, det blir inget traditionellt avrop där vi ska gå ut i funktionsbaserat och sånt. Vi laddar ner den istället. Fantastiskt mycket enklare. Jag kommer tillbaka till den lite grann sen. På utvecklarsidan, Atom, Text Editor, Eclipse, Emacs, såna självklara saker. Finns också i våra standardpaketeringar, även från Windows-plattformen. KeyPass, Notepad++, kan hålla på hur länge som helst med grejerna som vi har internt. Android Studio på mobilutveckling. På infrastruktursidan jobbar vi med Infrastructure as Code rätt mycket nu. Kommer lite på sista sliden. Där kör vi GitLab. Vi har även en liten enklare variant, GoGit. På Systems Management standardiserar vi vår logghantering kring Graylog. Vi visualiserar med Grafana. OpenStack, näst efter Linux-kernen, kanske det är ett av de största open source-projekten. Jag vet att vi kommer få höra mer om OpenStack senare om efterföljande talare. Vi har gjort en hel del provskott kan man väl säga på OpenStack och är just nu i startgroparna för att invänta ett nytt budgetår och ska göra lite nya saker. Kommer kanske tillbaka den beroende på hur mycket tid jag har kvar i slutet. OpenShift, där går vi all in nu. Det är ju en paketering som består av i princip Docker och Googles Kubernetes. Där gör vi jättemycket just nu. Också helt öppna lösningar. Docker, ja precis, ingår ju där. Vi knyter ihop allting i den nya världen kring OpenShift och OpenStack med automatisering med hjälp av Ansible. Det här är vår spelplan eller vad man ska säga. Jag ska inte fortsätta längre för jag kan stå hur länge som helst så vi skjuter fram resten på en gång. Och det här är vad jag själv hittade när jag frågade runt lite grann och kollade vad jag visste själv. Kanske är någon produkt, det är en hel del utvecklingsverktyg där som jag inte är jättebekanta med som har åkt in som kanske inte platsar på listan. Men framförallt så vet jag att det finns många produkter som vi använder som inte står på den där listan. Så ja, Försäkringskassan använder definitivt öppen källkod. Jag nämnde ju lite grann när vi köpte eller när vi skulle etablera våran API-gateway. Genom att använda öppna lösningar så får vi en betydligt större frihet. Som myndighet lyder vi under LOU, lagen om offentlig upphandling. Och när vi ska ta in en ny produkt, då gör vi, jag vet inte om några här inne är vana att jobba tillsammans med oss eller i närheten av oss. Då vi, i många fall är vi kända för att göra ett gediget förarbete. Ska vi ta in en produkt så gör vi en förstudie som är av enorma mått, mätt i tid och pengar. Vi funderar på vad vi har för behov, vad vi ska göra, vad vi ska ha den till och vilka krav och sånt där. Därefter går vi ut i ett konkurrensutsatt avrop eller en upphandling. Det här är jättemycket arbete bakom och de blir nästan alltid överprövade dessutom. Inte för att det är just vi som gör dem utan ja, det är så det går till i den här världen. Och har vi då hittat en produkt som har kommit in via ett anbud, då köper vi oftast den med ett väldigt stort insteg. För det är också allmänt känt, det är första affären som ofta ser den stora marginalen på köpet, i alla fall hos tillverkarna. Så vi gör ett stort insteg i produkten och sen ska vi implementera det här. Det är oftast en utmaning. Vi har ganska rigorösa testprocesser, boka testtid i olika testmiljöer och så vidare. Ska få upp kunskapen på de som ska jobba med det. Sen ska vi ha någon form av inkörningsperiod där vi ska få någon form av snurr på grejerna. Och till slut så tillför det här förhoppningsvis verksamhetsnytta. Från och med att vi har köpt den här produkten till vi kan producera verksamhetsnytta tar det väldigt lång tid. Och genom att vi gick in med ett stort insteg där på en gång så redan där börjar vi betala för det här.
Och det gör ju att produkterna blir väldigt dyra för oss. Alltså livscykeln på produkten, det är inte alls ovanligt att det tar ett års tid innan en ny produkt har producerat verksamhetsnytta. Räknar man då in tiden det tar att göra ett avrop, så att någonstans före de här punkterna, då hade ju någon ett behov av det här. Det är väldigt tidsödande. Skulle vi gå på en helt öppen lösning, vi måste naturligtvis göra en förstudie och en behovsanalys för att komma fram till vad vi behöver. Den kanske inte behöver vara riktigt lika rigorös, eftersom att man kan prova sig fram lite grann. Vi gör vårt produktval. Det är en stor skillnad mot den andra. Här är den leverantör som skriver det bästa anbudet som väljer vilken produkt vi ska ingå med. Det är lite så LOU överlag fungerar. Det handlar ju om att vi ska göra en bra kravställning då. Vi implementerar den. Vi har samma inkörningsperiod. Och vi får ut en verksamhetsnytta. Den där tidsspannet där. Den är betydligt kortare. Eftersom att vi kan ju testa flera produkter. Och när vi väl har det här upp och snurra. Det producerar oss en verksamhetsnytta. Då kan vi ta beslutet att. Behöver vi köpa support på det här? Och då kan vi i så fall göra det. Det sparar ofantligt mycket pengar på det där sättet. Men framförallt, så det som inte syns på den här bilden är ju att tänk om det visas efter en stund att det här var ju inte jättebra. Jag har köpt ganska mycket produkter genom åren och lagt i byrålådan kan jag säga. På den här öppna sidan, ja, då kan det ju vara så. Otur. Men då får vi prova om. Det är sällan vi får tillbaka några pengar kan jag säga. Den processen är besvärlig. Så jag tror att vi har sett ett par exempel. Den här API-gatewayen VSO2, den gick ungefär den här vägen. Vi kommer att se fler nya produkter som kommer in hos oss framöver. Där vi helt enkelt väljer en öppen lösning. Det blir ingen upphandling. Det kanske blir en upphandling på supporten sen. Men då är det ju sen. Och det är givet vad uppdraget handlar om. Mycket snack om öppen källkod. Vad gör vi då för att öppna upp oss mer? Jag hade ju hoppats att jag hade kunnat visa en länk här till ett GitHub-konto där vi delar med oss. Vi jobbar fortfarande på saken och det är mitt absoluta mål att vi ska få göra det. Vi kanske inte behöver lägga ut källkoden till svensk socialförsäkring. Jag tror inte att jättemånga har glädje av den. Vissa delar i den naturligtvis. Men framförallt så är ju vi som vilken IT-avdelning som helst. Massor med skript, lösningar och funktioner runt våra datacenter. Speciellt nu när vi jobbar mycket med infrastruktur as code. Det finns massor med saker att dela med sig av där. Vi jobbar på den. Det är en lång bit att gå. Men i april 2016, då händer det någonting stort. I alla fall, om man frågar oss som jobbade i det projektet. Då öppnade vi vår blogg. Jag hade med den på min andra slide, open.fk.se. Vi var några medlemmar i ett projekt som heter Open Platform som beslutade oss tillsammans med några utvalda personer i vår ledning att vi skulle berätta för omvärlden vad vi gör för någonting. Det här är information som inte är sanktionerad eller kontrollerad av vår kommunikationsavdelning. Alla personer som deltog i det här projektet hade mandatet och förtroende att själv publicera saker. I det projektet så publicerade vi ett antal bloggposter om vad vi gjorde. Sen har det där fortsatt i lite andra former. Nu var det en stund sedan vi publicerade någonting där. Men det kommer att komma nya artiklar alldeles snart igen. Vi har en trainee-chef i form av Maria. Vi jobbar väldigt mycket med trainee-program. Framförallt runt Sundsvall. Hon skriver löpande på LinkedIn vad deras traineer utsätts för och får vara med dem i vår organisation. Hon har fått ganska många följare där. Hon är ofta ute och pratar om vad man gör på Försäkringskassan. Varför man ska söka sig till Försäkringskassan som arbetsgivare. Mycket samarbete med universiteten där. Öppna data har vi publicerat en del utav.
Men vi har mer, mycket mer att publicera. Och vi håller på för fullt och försöker fixa ett bra gränssnitt för det. Så att vi kan göra det på ett kontrollerat sätt och ett mer automatiserat sätt än vad det är idag. Det jobbar stenhårt på det projektet, vet jag. Och det kommer att komma saker väldigt, väldigt snart där. Ny målplattform. Det är kanske ett konstigt namn, kan jag tycka, i och för sig. Just nu är det vårt mål. Men målet är ju att hela tiden ta sig framåt. Innan jag trycker upp den sliden så tänkte jag bara nämna att jag nämnde ju att vi hade ett projekt som heter Open Platform när jag visade den där bloggen. Det var ett försöksprojekt. Vi försökte jobba enligt tesen fail fast. Vi testar olika teser både på applikationsutveckling men även på infrastrukturutveckling. På OpenStack till exempel testade vi oss fram, kom fram till att det här är saker som kommer göra våra datacenter väldigt gott framöver. Den har dock ett stort insteg i vår gällande teknik. Vi testade containerteknologi i form av docker. Vi provade att orkestrera dem med Kubernetes. Vi insåg att vi kanske behövde produkter som OpenShift och så vidare. Vi gjorde en massa tester. Istället för att göra några större utredningar så provade vi oss fram helt enkelt. Ett nytt sätt att jobba inom Försäkringskassan som visade sig fungera väldigt bra även på infrastruktursidan. Det har lett fram till att vår utvecklingsavdelning på Försäkringskassan, de har antagit en ny målarkitektur. Det vill säga man har definierat principerna för hur våra applikationer ska utvecklas framöver. Vi kommer gå från att ha en stor monolit till att bygga enligt microservice-konceptet. Och för det har vi tagit fram det vi då kallar ny målplattform. Och det är, ska jag vilja påstå, resultatet från det här utforskande Open Platform-projektet som har lett fram till det. Att det visas att den produkten och det arbetssätt man tillämpar runt omkring det fungerar väldigt bra. Så jag nämner väldigt tidigt när jag visar alla produktnamn. Jag sa att vi går all in på OpenShift. Det är vår avsikt. Vi har byggt oss en plattform baserad på OpenShift. Som i princip är Kubernetes docker. Här pratar vi en självbetjäningsportal. Eller ett CLI eller ett API. API är väl det som kommer konsumeras mest. Vi har byggt den enligt en fullständig automatisering. Man ska kunna få tillgång till ett projekt som det heter OpenShift helt automatiskt. Vill man ha en dedikerad installation av OpenShift så ska man också få den automatiskt. Förhoppningsvis så får man inga tickets tillbaka. När man beställer någonting så ska jag inte få något request i det och veta att jag har fått mejl, varsågod, och har beställt det här. Jag vill ha leveransen direkt. Och det ser ut som att vi når det. Det som är extra roligt här är att den kommer att erbjuda till andra myndigheter. Vi bygger den inte bara för Försäkringskassan. Vi bygger den för flerkundsanvändning direkt. Här har vi från infrastruktursidan tagit hela steget med infrastructure as code. Nu sitter våra tidigare sysadmins och skriver Ansible playbooks eller andra skript. Det är helt fantastiskt att se och allting är automatiserat. Vi kan återskapa allting om vi kraschar ordentligt. Det minimerar behovet av backup på stora delar. Naturligtvis så behöver vi ta reda på metadata och vanligt data. Men i princip så förutom det så behöver vi ha backup på våran Git-server. Och vi kan återskapa miljöer och vi kan dubblera dem hur lätt som helst. Till det här så har vi kopplat, för att få lite ordning på de här Ansible playbooksen. För om det är några här som känner till det så det blir rätt mycket filer. Där finns det ett projekt som heter AVX Project som är upstream-projektet till Ansible Tower. Kör vi nu i OpenShift också, fungerar jättebra.
Vi använder Manage IQ i form av CloudForms för, vad ska man säga, intern chargeback, och visualiserar vyerna för våra administratörer. Och det är naturligtvis Linux i botten på det där. Här kommer vi komma en bloggpost på vår blogg kring. För här har vi gjort jättemycket roliga saker. Och vi ska vara klar här i slutet av december. Då ska det vara redo för produktionsdrift. Vad har vi mer på gång då? Jo, vi jobbar och har jobbat tyvärr alldeles för länge, ska jag vilja påstå, med framtagandet av en policy kring öppen källkod. Det har visat sig att det är väldigt svårt att göra den på vår myndighet. Det har väldigt många riktlinjer och strategier som sätter käppar i hjulet där. Men nu har vi troligtvis hittat ett angreppssätt på det där. Så att vi kommer att ta fram en policy som ska ligga på ganska hög nivå i beslutsnivå i vår hierarki där. Som reglerar och vägleder hur vi ska göra när vi använder öppen källkod. Vilka projekt ska man använda och så vidare. Men den ska även ta hand om vad är det som gäller om vi vill dela med oss av kod. Och även kan ta upp ämnen som, kan vi hjälpa något communityprojekt på vägen? Det är helt okej som statlig myndighet eller offentlig verksamhet att hjälpa ett annat communityprojekt. Om det är så att vi ser att det finns ett initiativ där ute som skulle lösa delar av våra problem. Men de saknar sista pusselbiten för att det ska funka bra för oss. Ja, då kan ju vi hjälpa dem. Vi har massor med jätteduktiga utvecklare. Det skulle kunna ge fantastiska effekter om vi skulle kunna använda de resurserna till att hjälpa ett communityprojekt framåt. Som gör att vi istället för att köpa en annan proprietär produkt kan använda den lösningen. Det kommer policyn att handla om. Öppna data nämnde jag. Det kommer att komma mer där. Vi sitter på ofantliga datamängder. Utmaningen är att, vad ska man säga, tvätta datat och kontrollera vad vi släpper ut. Vi sitter på rätt mycket känslig information. Vi jobbar en hel del med artificiell intelligens. Cognitive computing kommer att kunna hjälpa våra handläggare i sitt dagliga arbete att söka information och göra smarta uppslag på dem, som när de har sin kund på telefon så kan de få stöd ifrån, se i princip svaret på skärmen innan de nästan har ställt frågan. Det kommer underlätta verksamheten väldigt mycket. Internet of Things, vi kommer inte att undgå den heller. Nu var det här lite datacenterfokus, så ja, temperaturmätare, olika prover i våra datahallar. Vi har redan många av dem och vi kommer att ha fler. OpenStack, en helt öppen OpenStack-plattform, ligger i våran roadmap för 2018 att etablera. För det är ju så att Statens servicecenter gjorde ju en rapport som sa att staten behöver en statlig molntjänst baserat på OpenStack. Så vi tänkte testa den tesen nästa år, och där tittar vi även på öppen hårdvara. Open Compute Project, Whitebox Switcher på nätverkssidan. Och en community release av OpenStack ovanpå den. Vi får se hur långt vi orkar och hinner. Eventuellt får vi skala bort något där. Och ta det i etapper. För det är ett stort steg att gå. Vi behöver stöd i form av nya datacenteravtal och så vidare. Om vi pratar om köp av hårdvara. Och där har vi problemet med överprövningar också. Och så sen har vi den här etableringen av den här nya målplattformen. Det är det som händer hos oss. Fantastiskt många saker som alla de här grejerna har någonting med öppenhet att göra. Tack! Vi har i varje fall fått in en fråga här som är: accepterar Försäkringskassan inskickade dokument i öppna format? Oj, det var en jättebra fråga. Det vet jag faktiskt inte. Det här, nu kommer vi till det här svaret som syns att vi är väldigt mycket vi och dem hos oss.
som när jag jobbar på IT-avdelningen hos oss, då märker jag väldigt lite utav att jag jobbar på en myndighet som jobbar med socialförsäkring. Och jag är dessutom då nere i datacenterhörnet på något sätt. Så jag har faktiskt ingen aning. Däremot så kan jag ta reda på svaret. Exakt. Ja. To be continued, svaret kanske kommer i eftermiddag. En annan fråga. Vilka utmaningar möter ni med användandet av öppen källkod internt hos er? Ja, dels är ju de här myterna som jag pratade om. Att det är många som tror fortfarande att det är lite hobby och lek på något sätt. Men då brukar vi dra den här storyn om att fundera på vad är vår viktigaste verksamhet? Ja, det är att bedriva socialförsäkring. Ja, vad kör den på för plattform? Ja, den kör ju på Linux. Ja, yes. Och där brukar oftast diskussionen ta slut. Men det är en utmaning. En annan utmaning, det är när man ska navigera bland alla de här open source-projekten. Välja rätt projekt. Vi har några exempel där man har hittat någon öppen lösning och visat att det var en person bakom där och så vidare. Och det kanske inte var jättebra. Det gäller att välja sin öppen källkodsprojekt med omsorg. Tack. Har vi några fler frågor? Längst bak. Kommer strax. Mm. Jag är ju jättenyfiken på den här kortslutningen av de offentliga upphandlingarna. Vad gör Kammarkollegiet för att täppa till det här svårartade hålet? Nej, jag tycker inte att det är liksom något. Eller menar du med att överprövningarna? I och med att det är öppen källkod så sa du att då hamnar ni ju inte under offentliga upphandlingar eftersom det inte handlar om några värden. Ni behöver inte köpa in programvarorna den vägen. Ja, precis. Och det är ju ett snyggt sätt faktiskt att också lösa en del av de här långbänksövningarna. Det är ju faktiskt så att jag tycker Kammarkollegiet gör jättemycket som premierar användandet av öppen källkod. I de senare ramavtalen gällande programvaror och tjänster så finns det mycket skrivet kring öppen källkod. Och väljer man en produkt som är enligt öppen källkod, då får man faktiskt också namnge den om man ska upphandla den. För man kan ju välja att upphandla en öppen källkodslösning om man vill ha support och tjänster runt omkring det. Det är ju så att om vi ska handla någonting, om jag ska köpa en serverhårdvara, då får inte jag säga att det ska vara ett visst märke. Då måste jag ju säga att det är ett funktionsavrop, den ska ha de här egenskaperna och kunna ha de här sakerna. Men är det en produkt som kvalificeras enligt deras definition på öppen källkodsprodukter, då får jag säga att jag vill köpa den här produkten. Så där gör de väldigt mycket, men det jag nämnde här, det var att vi inte behöver gå in i den här upphandlingsförfarandet överhuvudtaget. Ja, jag var bara positivt överraskad, så grattis. Mm. Får en fråga till här. Ja, det var väl lite angränsande till den förra frågan. Där det gäller inköpet av supporten, hur har ni hanterat det där? Jag är osäker på om vi på API Gatewayen hur vi har gjort där. Vi har pratat mycket internt om hur man ska kunna köpa support på en helt öppen produkt. Eftersom att vem som helst har ju rättighet att lämna support. Och den här dokumenten, den här open source policyn. Där har vi börjat skrivit lite grann om hur man ska säkerställa att det företag som lämnar anbud, hur de verkligen kan ta support på det här öppen källkodsprojektet man utsäger sig för att kunna ge support på. Det skulle till exempel kunna vara att titta, har det här företaget anställda personer som har committat kod i det här öppen källkodsprojektet? Har de överhuvudtaget möjlighet, hur många är medlemmar och sådana saker tror jag man får trycka på. För annars är det, man kan inte bara gå ut och fråga efter, jag vill ha någon som levererar support på det här projektet för att det går inte att validera. Hur ska vi kunna jämföra dem mot varandra? Det skulle annars bli bara lägsta pris på dem. Så det gäller att hitta de här sätten där vi kan känna en trygghet i att leverantören faktiskt kan skriva en patch om det skulle behövas. Kanske kan kravställa på att de ska ha gjort minst antal commits eller någonting sånt. Några fler frågor?
Så, du säger Linux, så då undrar jag lite grann, så har ni byggt en egen distribution eller baserat på någonting annat? Och kan man tänka sig att vi kanske ser en Sverige Linux som är liksom statligt granskad? Som, ja. Ja. Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Även om vi har i roadmappen för nästa år en myndighetsgenerisk Linux, står det faktiskt där. Men det är en Linux-paketering som är tänkt att användas av andra svenska myndigheter. När vi gjorde den där resan, när vi gick från AX till AX och Solaris till Linux, då gjorde vi en omvärldsbevakning. Då var även LOU på ett annat sätt. Men då försökte vi titta vart marknaden var någonstans. Då var det väldigt tydligt att vi skulle ha en supporterad plattform. Så där valde vi Red Hat's Enterprise-paketering av Linux. På den tiden var det egentligen bara SUSE som var konkurrenten. Och de var mitt i det här uppköpet med... De hade lite tokerier kring ägarförhållanden kring bolagen och sånt. Så vid det tillfället var det väldigt lätt att välja just Red Hat's paketering. Så vi kör Red Hat på alla virtuella Linux-server. Men jag tror att det är också någonting som kommer att förändras över tid. Vi ser att antalet skjuter iväg ordentligt, och det gör att vi kanske börjar ha plats för mer än en Linux-paketering. Kanske inte behöver ha den helt supporterad heller. Men just nu kör vi så. En sista fråga här, så kanske du kan spara din till eftermiddagen. Hej. Du visade en bild där du visade alltså många OpenShell-kodsprogram som ni använder. Och det är väldigt, väldigt imponerande. Jag tänker liksom, tycker du det finns risker alltså i form av exempelvis förvaltning, utveckling, vidareutveckling, integrationsmöjligheter, underhåll med mera. Med, alltså, i och med att det är så många program ni kanske paketerar, jag vet inte hur ni gör, men vad finns det för risker där? Absolut, desto fler programvaror, desto jobbigare är det att hantera. Alla programvaror som installeras på någon form av klient som fanns i den där listan, det var ju väldigt många sådana, de finns det en förvaltning på redan idag. Och det är alla produkter som tillhör utveckling, kategorin utvecklingsverktyg, där har vi en speciell gruppering som jobbar med att fixa utvecklingsplattformen för våra utvecklare. På datacentersidan så vi jobbar ju med det vi kallar leveransområden, teknikgrupper. Alla produkter ska ha en ägare. Jag vet inte, det gäller att ha ordning på dem, absolut, det gör det. Men jag tror inte att det blir svårare att hantera många än ett fåtal som är större. Integrationsmöjligheten mellan dem tror jag bara är positivt. Genom att det liksom ligger i sin natur med öppen källkodsprodukter att man ska kunna importera och även exportera data utifrån, och alla idag har API:er på ena eller andra sättet. Så att jag tror inte att det är... Vi har större utmaningar att hålla koll på våra proprietära produkter för att vara helt säker på att vi klarar en revision. Det är en större utmaning. Tack så mycket, Thomas. I juletider. Tack. Tackar.